Hej! Letar du efter en central mötesplats? Naturskönt belägen. Då finns Ågrenska endast 15 minuter ifrån Göteborg City. Där kan du konferera och utbilda dig med gott samvete. Ågrenska erbjuder en unik konferensanläggning, kurser och skräddarsydda utbildningar. Du som gäst kan förvänta dig personlig service, bra teknik och en god måltidsupplevelse. Vi är stolta över att vara Europas första allergicertifierade restaurang. Vi har även videokonferensmöten, snällt mot både miljön och plånboken. Men Ågrenska är också ett nationellt kompetenscentrum för sällsynta diagnoser. Vi tar emot barn, ungdomar och deras familjer från hela landet som har barn med sällsynta sjukdomar och syndrom. Vi är en non-profit-organisation. Ni som företag kan på ett mycket enkelt sätt visa ett ökat socialt ansvarstagande. Låt oss se dig som gäst på Ågrenskas konferensanläggning eller vässa din kompetens på några av våra kurser. Med andra ord, konferera och utbilda dig med gott samvete. Välkommen!